Och välkomna tillbaka till en video. Idag är det den stora viktboots-videon. Vi ska testa ett par boots som jag köpte på Börjes för 169 kr. Och ett par G-boots. Vi ska jämföra dem, se om det är någon skillnad att rida med dem utan dem. Så att ni ska få vara med och se. För att kan man köpa ett boot som funkar för 169 kr? Taget. Här har ni det berömda schabraket. Nej, volleyen. Min första volleyen någonsin i livet. De hade en lila och en blå kvar, så det tror att jag fick den blå, för lila vill jag inte ha. Han kommer bli så fin. Nu ska vi hämta hästar. Jag har världens längsta liva. Har du regnjacka på dem? Nej. Fast jag har aldrig regnjacka annars. Det är bara nu när jag har köpt den. Med världens längsta liva. Vi får se om de vill in. Och sen ska vi hämta boots. Se om de vill komma in. Så de vill in, Malin? Ja. Förhoppningsvis. Häromdagen skulle hämta Havar och Lelle, då ville Havar in så han kom gående. Men då ville inte Lelle in. Så jag och Havar, vi gick och jagade Lelle så vi fick ta han i manen. Då stannade han. Så vi hade flow ett tag. Ett tag var det inga problem, han gick in. Nu blev jag blöt i håret för att han vill inte in. För att han vill in. Men han springer iväg när jag kommer hit. Alltså jag... Då hade vi flow och gick det asbra. Sen ett, nu har han bestämt sig för att han ska inte in. Han vill in, för han springer mot grinden. Men när jag kommer dit så ska han springa på noll. Vänd rumpa till, det är trams det här. Kom då! Kom nu din tramshäst! Hages lägeskoll. Vi är inne. Havar ute, för Havar vill inte komma in. Havar vill, eller Havar vill in, men han vill inte bli fångad för att komma in. Nu får han stå där ute och gnägga och tycka synd om sig själv. Irriterar mig för att vi hade, nej det går inte att höra han här. Vi hade ett flow. Det gick bra, jag hade bara lite godis så han kom in. Ibland behövde jag inte ens ge godiset. Nu har vi inte flow längre. Nu ska han inte in. Hallå? Jag vet inte vad man ska göra. Man kan ju inte stänga in honom heller för han vänder ju rumpan till. Hojtest. Sök dos. Jag sa innan idag, åh vad glad jag är att jag har en islandshäst som inte bryr sig när det är sent och vill komma in. Ja, det fick jag ju sota från. Han ser ju inte jätteledsen ut, han står där och betar. Jag har gått typ 10 minuter sedan när vi försökte få in honom. Jag hoppas att han vill, för han vill in. Det är bara det att han vill inte bli fångad. Han har sagt att han går in själv i boxen. Skithäst. Här ser han en billig häst säljas till den som kan komma och hämta honom i hagen nästa gång. Vi var på i typ 1,5 timme. Han skulle inte in. Han gick till, när vi lyckas få ner honom i ett hörn så ställer han sig och vänder sig om. Och man kastar sig inte riktigt på en häst som vänder sig med rumpan. Så till slut så fick vi hjälp av en från stallet som fick tag i honom. Och som om inte det var allt misär. Här ligger skon. Vänster fram, höger fram. Som han tyckte var onödig att ha. Oj, jag kan säga att den här hästen förtjänar inte mat idag. Nej, fy på dig. Så att det blev ju lite... Det blev ju inget stort boots-test. För det går ju inte att göra ett boots-test på en häst som har 3 skor. Kunde ju varit en baksko i alla fall. Så kunde man i alla fall provat att tölta lite med bootsen. Men nej. Så att det får väl bli en tränarhavar i att lyda matte-vlogg. För att jag ville att det ska komma upp en vlogg. Men... Det blev ju inte vad det skulle, så att vi får göra det stora bootstestet när han har fått skor på sig. Och min huslagare är på VM i Holland. Så att vi får väl se när det blir. Fortsätter det så här så ska den här hästen stå i grushaget, för jag tänker inte hålla på så här. Det ska inte ta 1,5 timme att få in en jäkla häst. Ja, jag är. Och Hava tycker jag är superläsk. Men jag och Malin har råd gjort nu att i ridhuset är det ganska mjukt att vi tar ett litet superlätt ridpass. Kanske lite bara skritta, försöka lite trav, annars bara lite tält, jättelätt ridpass. Här har vi bootsen, eftersom vi inte körde stora bootstester så tänkte jag att jag skulle visa hur de ser ut. Här har vi bootsen från Börjes, lite så här old fashion isländs känns det som. De kostar 165 kronor. Spänns och sitter på så, 190 gram. G-boots, vad är det? G-boots. 165 gram, kostar typ 1000 kronor. Så, brunt PS-träns. Vi har varit fina träns med... Nej, du får stå still. Med pärlor.
Alltså det är så snyggt. Jag måste köpa mig ett par bruna tyglar, för det är inte så snyggt med svarta tyglar till ett brunt träns. Och vojlocken! Den blir jättefin. Han blir jättefin i den. Nöjd ryttare och nog lite nöjd häst trots träskor, som jag sagt nu 15 gånger. Han var duktig faktiskt. Han gick bra i tälten, han kom ner sig bra i tälten. Han är liksom, desto lättare är han, desto bättre är han. Han blev lite lång och lite på buggarna, men jag tycker att det är bättre att han hittar formen där och sen kan man lyfta honom lite. Än att man börjar med en hög form och stressa och så kommer han liksom ner den. Bättre han går där. Han var duktig och han tar travbefattningen jättebra trots att vi inte har tältat så mycket. Så han är inte så trött. Men han blir lite svettig lite sen då. Så nu ska jag och Hava träna ledarskapsövningar. Så att vi slipper jaga honom en halvtimme. Fast ändå rekord så långt jag brukar ta. Det brukar vara att han går lite och sen så kommer han. Det här var ju väntat lite. Hade du en dålig dag? Ville du vara ute häst idag? Får du inte va? Kom nu, nu ska vi träna. För att det är inget problem. Alltså går jag här nu. Och jag bestämmer mig för att stanna. Så stannar han. Vill jag backa? Så backar han. Utan problem. Vill jag gå? Så går han. Jag tänkte att vi skulle visa här bootsen. Om vi kan zooma. Här har vi då, där. På, och nu har han ingen sko. Så därför så ser det lite, jag tror det har suttit bättre med sko. Men, som sagt. Den är ju jättehög bak. Så jag vet att det känns som en boots för typ så här 70-talets boots. Ni får ju det svär inte det stora boothästet när ni rider, men ni får ju lite som en sneak peek här. Så att den ska lyfta hoven som ni ska se. Nu har ni ingen sko så nu sitter den inte alls lika bra, men som ni ser så är den inte så bra här. Alltså här, ni ser den här. För att den åker ju upp, spänner man, så åker den liksom upp. Alltså G-bootsen jämförs här nu ser ut som rena superskon. För den sitter ju liksom, den sitter ju liksom fast runt här. Det gör ju inte den där. Vi ska se här. För om vi lyfter så ser ni att den sitter liksom fast vid strålen. Och det betyder att drar jag och spänner åt så åker inte hela bootsen upp. Fast tänker vi förstöra dem tänker jag. Nej, men det behöver inte gå jättelångt. Nu ska vi testa om Malin får en bättre skritt än hon har G-boots på sig. Nu ska vi... Det är, vänta. Sätt den upp då. Det är så här man vet hur hästarna har det när man provar själv. Äter deras mat och provar deras träns.
prova deras G-boots. Ser det tungt ut? Känns det tungt? Eller 165 gram är ingenting. Är det tungt? Lite, men alltså det är inte. Liksom som har lite tyngre skor bara. Just för att vikten är ju bra. Aha, du kanske går lite mer. Lite mer så här. Lite mer swag. Ja. Men alltså, det enda är att de här glider runt. Men det kanske är bättre att ha den på andra hållet då, om du snurrar så du har den. Just då gör man ju sådär. Ja, det är det vi vill, vi ska lyfta mer uppåt. Ja, men då ska man ju ha såhär, för då går man lite mer i sådär. Jaha, men om man har på andra hållet så blir det. Let's try. Tänk om vi har det på hästarna så tar vi det på andra hållet nästa gång så vi har det bak och fram. Alla bara, Vi kommer till, då, ni har satt den bak och fram, bara, nej, vi testar inga här. Vi kanske ska testa den gång bara för att se om det händer någonting med hästen. Det blir nästa video. Det satt ju Vilket känns bäst då? Jag vet inte. Det ser jätteroligt ut. Det ser bättre ut med den du har vänt framåt i alla fall. Den andra var. Kombinerar du G-boots? Ja, alla köper sådana tills jag springer runt med dem. Det känns, alltså man kan ha världens minsta hovar på sin häst. Jag skulle, nej, detta är max man kan spänna. Alltså det känns ju. Om det är placeboeffekten att man tänker att det känns med. Det känns ju väldigt märkligt. De är ju inte så bekväma. Nej. Nej, det var ju mer då så.